Vi är tillbaka precis där vi slutade. Nalle är inte längre med oss. Min blöja är nästan torr. Okej. Jag har precis förlorat Nalle. Och ramlat ner ett hål. Och... ja, jag vet inte mer än så. Så nu kör vi. Mamma! Not now, man. Mamma! Mamma, min Nalle. Mamma. I said, not now. Hej! Är mamma monstret? De bara ljugit för mig. Hej! Hej! Hallå! Ingenstans, hej! Vad fan är det som händer? Det lilla huset. Där inne är tryggt säkert. Snälla, säg att det är tryggt och säkert där inne. Ja. Elefant. Elefant. Mm.
Jag skulle kanske ha spelat på fram tills nu, förra avsnittet. För att det här känns som... Nu kommer inte jag innan igen. Jo, det gör jag. Nalle. Nalle. Jag har suttit spänt varenda jävla muskel i kroppen just nu. Vänta, bara ge mig lite stund så här. Okej. Min säng. Alla? Ingen alla? Ja, det. Ska jag ta den? Kanske inte jag. Jag har stjärnan. En crucifix. Bye. Sätt mig själv, nej. Okay. Nu har jag hjärtat börjat pulsera igen. Jag vill baka, här är jag. Pulsar. Varför har jag den här jävla hjärtpulsljudet? Helt plötsligt känns det inte alls lika mysigt längre. Så det är andra båtar. Nej. Jag ska kunna fortsätta dit ut. Vad var det? Fix him up. Yeah.
Mamma var en alkoholist. Mamma var alkoholist. Och ett monster. Och hon dödade Nalle. Alltså. Bjarki, jag hatar dig. För att du rekommenderade det här spelet. Inte nog med att jag mår psykiskt dåligt. Jag mår även fysiskt dåligt. Jag har suttit och spänt mig. Dumt. Jag har suttit och kallsvettats. Och jag har suttit och nästan hyperventilerat. Och framförallt så har jag mått väldigt dåligt på grund av dig. Tack. Tack så hemskt mycket. Din röv. Nästa gång är det din tur. Nästa gång är det din tur. Okej. Review av spelet. Jag hatar det. Jag hatar detta spelet. Men jag ger det ändå 4 av 5 nallebjörnar. 4 av 5 nallebjörnar. Ska vi sitta och titta igenom hela outrot eller? Det kan inte jag förstår detta. Jag hoppas att ni har tyckt om den här spelserien. Jag hoppas att ni har tyckt om att se mig våndas. Jag ber om ursäkt för att sista avsnittet blev väldigt kort. Jag hade ingen aning om att det skulle gå så pass fort. Jag var uppe i 12 minuter. Hade jag vetat det så hade jag bara kört på och lagt det på förra avsnittet. Alternativt klippte förra avsnittet lite tidigare. Vill ni se fler? Varför sa jag det? Varför sa jag det? Det är mycket möjligt att det kommer upp fler avsnitt av Kiss i byxan med andra skräckspel. Förhoppningsvis. Jag kommer att spela fler skräckspel. Jag kommer att spela fler skräckspel. Vet inte när. Lovar absolut ingenting. Men skriv gärna förslag till andra skräckspel i kommentarsfältet här under. Där nere någonstans. Där. Någonstans blir det. Skriv förslag till fler skräckspel. Vi kommer att gå igenom dem. Signa slant om vem som kommer att spela. Någon gång. Nu kommer jag bara sitta här och titta igenom hela eftertexterna. Jag kommer snabbspola det. För er convenience. Och om det är någonting intressant i slutet. Så tar vi det i vanlig hastighet därifrån. Om inte. Hej då, bye bye.